Ja, där står den blank och fin efter det att den lackats och Henke nödtorftigt hade satt fast grejerna i inredningen, för att de flesta inredningsdetaljerna är ju nu på iväg på lack och klädning i Småland och i Dalarna. Och så körde jag upp bilen till Bestronic. Remi och hans killar som vanligt har gjort ett superjobb. Det har hänt en hel del faktiskt i praktisk väg på den. Så nu ska Remi få berätta vad som har hänt. Du ställer upp fastän du har bilar i körum till hela kvarteret. Ni har jättemycket att göra, va? Ja, det finns. Tack själv. Men du, berätta nu. Jag kom det för att den stora saken ni har gjort, det är en säkerhetsfråga för en så här fin bil. Men du började med några detaljer och det är sånt här, det känns som en fånig liten sak, men det är just värme och fläkt i stolarna. Ja, det funkar nu. Vi har monterat stilenheten från samma AMG E-klass som du hade. Den är monterad på höger fram. Vi drog kablarna till båda sätena. Fem stick till vänster och till höger sätt. Fem stick till varje. Och nu funkar värme och nu funkar också fläkten. Det är fantastiskt. Jag tycker det är liksom lite vitsen med att ha kvar de där stolarna. Men nu till saken. För där är det så här, en sån här fin bil vill man ju ha koll på. Och då så frågar jag dig, men hur gör man med larm och sådär? För det finns ju lite startspärr och sådär i original. Berätta, vad är det för larm som du har monterat i? Det är ett ganska avancerat larmsystem så du kan se din bil i realtid. Och det som tracker och larmet tillsammans, och sen det blir appen till mobilen så du kan också se status om det är något inbrott eller var är bilen eller vilket läge det är för larmet och sådana saker. Och sen man kan eftermontera och bygga mycket annat system, man kan styra fönsterhissar, man kan göra mycket annat vad man vill. Det är bara att man tillägger olika moduler till larmet. Så då blir det lite som så här som man ser på amerikanska showbilar liksom, som att man kan starta och ta upp och ta ner ut och sånt. Men detta är som nästa steg. Det som jag tänkte fråga dig om nu, det är luftfjädringen. För att nu som den står är något sånt här normalläge. Men nu har ju inte vi pedalen varit, batteriet har varit ur och den har varit nedsänkt och upphöjd fullt då när Henke har jobbat på den. Skulle vi kunna kolla på det, hur statusen är? Det är lite svårt att göra med luftfjädring på grund av den. Det här är denna systemet som är bilens original. Så den ställs från noll. Så den tar nollvärdet. Om vi gör att bilen blir jättelåg, då blir den normala värdet. Okay. Det är lite så. Men vi funderar att göra någonting extra knapp och system för att öppna ventilerna. Så då blir det typ lite show mode. Just. Så du trycker på ingen luft, det sänks ner och sen den bara kommer tillbaka till sitt normala läget. Ah, det låter toppen. Men det är ju i så fall det är en ombyggnad som man behöver göra. Liksom. Ah, alltså lite koppla förbi. Precis. Man kan sänka den helt då. Toppen. Ja, men då ser vi fram emot det. Det får bli nästa steg. Tack så mycket som vanligt, men då är det bara för mig att åka då. Ja, absolut. Det känns så.